Vi ska filma det här. Nej, jag kan inte, jag ska gå så här så att det är mycket motljus. Oj, men det är ju en fin, det är 5 kilos fisk ju. 4-5, va? Vad kul! Han är inte större. Fantastiskt, vad roligt! Ja, men ja, du vill inte dra in klumpen förstås, så du hakar i, jag förstår. Nej. Backa bak då, men backa då. Ja, du vill få upp den över kanten förstås. Nej. Ställ dig nedanför så du kan få lite press på. Så där är jag nu. Gött, fint. Det är som tis. Exakt så är det. Jag får nog gå lite nedanför om du. Tog han mitt under trädet eller vad tog han? Vad sa du? Tog han mitt under trädet eller vad tog han? Ja, det är lite precis i framkanten. Ja, nice. Kul. Cool. Ja. Då ner han rent. Ja, han är nog på 5 faktiskt, det tror jag också han är. Han är nog på 5, det tror jag med. Det är ju mer planare längre neråt där ju. Det är inte så brant. Ja, men jag tänkte mer att här är liksom en stram. Ja, jag tänkte så liksom. Så han inte blir smutsig liksom. Ja, det var väl roligt. Jättekul. Ja, det var jättekul. Det var härligt. Det var så jävla slit. Drog han i röv bra eller? Alltså han gjorde det. Gjorde. Gött, vad härligt. Jag hörde att det plaskade här. Ni tänkte, vad händer nu? Så såg jag ditt spö böj. Okej, okay, nu var det nog någonting. Han kanske inte ser om man så släpper det. Nej, nu har du på film också. Så. Så att det var din första tur i år eller vad sa du? Nej, nej. Det kanske jag ska säga någon här i film. Känns som man har jobbat ihop en liten faktiskt. Ja, nu börjar han bli lite spakare va? Ja, lite mer att ge. Nej, det är bra tråkigt som bara står på en plats. Ja.
Kroppsdelen är lagad i mittfasen. Vi tar in klumpen i så. Det är inget bråttom här. Det är inget bråttom. Så ja. Ja. Nice. Nice. Good job. Yes. Ska vi göra så fast det är...